Hej, mitt namn är Jakob Eliasson och jag jobbar med Beneteaus nya segel- och motorbåtar här hos Yachtsail. Jag sitter just nu i sittbrunnen på en Oceanis 46.1 och det är den båten jag tänkte vi skulle ta oss en närmare titt på nu. Oceanis 46.1 tillhör den senaste generationen av Oceanis-båtar och hon lanserade 2019. Och båten jag sitter på nu är en 2019 års modell och faktiskt den första Oceanis 46.1 vi fick till Sverige. Med den här generationen så har Beneteau tagit ett jättekliv när det kommer till seglingsegenskaper. Och det de gjorde var att i grunden bygga ett väldigt högpresterande skrov genom att designa en mindre undervattenskropp och sen över vattenlinjen så bullar de ut henne så ni fortfarande ska få den interiöra komforten som vi har vant oss vid på Oceanis-modellerna. Men som sagt, vi har ett högpresterande skrov och ni väljer sen då med utrustningslistan hur mycket ni vill utnyttja det. Som till exempel kommer de ju standard med rullmast och självslående fock, men ni kan ju också välja en performance-mast och en racing-köl och såklart allting däremellan. Så det här är en väldigt rolig båt att jobba med eftersom vi verkligen kan skräddarsy dem efter vad ni som köpare vill ha. Men för nu tar vi så närmare titt. Varmt välkomna ombord. Badplattformen på Oceanis 46.1. Givetvis så har vi en elektrisk nedfällbar badplattform och jag uppskattar verkligen de här nedfällbara badplattformarna eftersom att de tillför utrymme till sittbrunnen på ett helt annat sätt än vad en fast plattform gör. Eftersom att en fast badplattform ligger inne i skrovet så tar ju den de facto plats från sittbrunnen medan de här nedfällbara ligger precis i akterkant på skrovet och så fäller du ner den utanför skrovet och på så sätt alltså tillför yta till sittbrunnen. På Oceanis 46.1 så är badplattformen ett enkelt steg ner från sittbrunnen och steget är faktiskt så pass brett så du sitter väldigt bekvämt där med att hålla koll på dem som badar eller sätta på sig simfötter till exempel. Vill man ha en grill på den här båten, då kommer den också här i aktern. Man får ytterligare en modul då i samma design som skepparbänken. Den bara dras ut hit till mitten. Och sen kan man svänga ut den över badplattformen så man alltså står ungefär i den här positionen och grillar. När det kommer till jollhantering, då har Beneteau valt att gå med en teleskopisk davertlösning. Och de hamnar då bakom skepparbänken på vardera sida. Vi har givetvis också en badstege. Vi har här en löstagbar badstege med ordentliga handtag som fäst på babordsidan på plattformen. Skepparplatsen på Oceanis 46.1. Det här är verkligen en skepparplats i min smak. Jag har en fantastiskt god uppsikt över båten här eftersom vi har ett relativt lågt rufftak. Men framför allt så har Beneteau dratt bak allting som har med segling att göra till skepparplatsen. Vilket gör att det blir väldigt, väldigt enkelt att segla båten själv eller med en liten besättning. Så, allting som har med segling att göra, fall och skot och så vidare, har vi här framme på en armlängds avstånd. Vi har en främre vinsch och en aktre vinsch, vilket gör att vi kan skota både storen och ett försegel samtidigt utan att behöva byta vinsch. Den främre vinschen ligger också till så att om man har någon med sig som vill vara med och segla, ja då kan de enkelt manövrera den vinschen utan att på något sätt vara i vägen för skepparen. Beneteau har även gjort en förvaring för alla fall precis här framför, vilket också är väldigt skönt för det går väldigt fort när man kommer in i hamn och man bara vill få undan alla skot och fall. Gasreglaget, ja det sitter här nere. Det här är något som jag nog igen personligen uppskattar för jag tycker jag får en väldigt god kontroll på båten eftersom jag med en enkel huvudrörelse både ser framåt och bakåt. Men både vi och Beneteau vet att många av er gillar att få gasreglaget uppe på styrpedestalen så man även kan stå upp och köra. Och det har Beneteau numera också som ett tillval. På styrkonsolen så har vi plotter och autopilotskontroll på den här sidan. Och på andra sidan så har vi en plotter och ett multifunktionsinstrument. Givetvis finns det även ett multifunktionsinstrument här nere så att ni som skeppare ska kunna hålla koll på vindvinklar och så vidare. Oceanis 46.1 är ju en väldigt bred båt. Så när den börjar luta, ja då vill vi stå stabilt.
Och det har Beneteau löst genom den här integrerade luckan som man fäller ut väldigt enkelt. Och på så sätt så står ni otroligt stabilt, eller även sitter som ni ser nu och får lite motstånd. Men det finns även en till hemlighet med de här. Och det är att på babordssidan under den här så ligger påfyllningen för diesel. Och det här är också väldigt genomtänkt, eftersom att ofta så spiller man lite när man fyller på diesel. Och ligger då påfyllningen ovanpå tiken så får du ju fläckar. Men här ligger den alltså bara på plast, vilket gör det väldigt enkelt att göra rent. Och skulle ni inte orka, ja, då syns det ju inte i vilket fall. Bra tänkt av Beneteau. Sittbrunnen på Oceanis 46.1. Ja, sittbrunnsmässigt så har ju Beneteau varit starka otroligt länge nu. Och det här är inget undantag. Vi har en fantastiskt stor sittbrunn. Och här är inget problem att umgås allihopa som är ute. Och det är ju ute man vill vara när man är på sjön. En detalj som jag tycker Beneteau har gjort riktigt bra med den här båten, det är att de har höjt ryggstöden här i sittbrunnen, så du sitter faktiskt otroligt skönt även utan dynor. I mitten av sittbrunnen där har vi ett fast sittbrunnsbord, och det är ju rätt skönt, för som jag var inne på tidigare så är det här en bred båt, så när man är ute till havs och seglar eller bara det är mycket sjö, så det är gott att ha någonting att hålla sig i, men även då såklart att luta sig mot. Givetvis så är det ju ett klaffbord med skivor på bägge sidor, så man ska kunna sitta här och äta frukost, lunch, middag. I den främre delen av bordet, där har vi förvaring. På den här båten så har de valt optionet att faktiskt göra det till en dryckeskyl, vilket är väldigt trevligt. Vi har en mindre förvaring även här akterut, och det beror på att Beneteau har valt att lägga livflotten i sittbrunnsbordet på den här modellen. Och det har man gjort ur säkerhetssynpunkt, eftersom att det är mycket enklare att sjösätta livflotten genom att bara rycka ut den ur bordet än att gräva i ett sittbrunnsfack och få upp den vägen. Som vi var inne på tidigare så är ju allting som har med seglingen att göra bakdraget till skepparplatsen, och det öppnar ju upp ytan här under sprayoden, och där har Beneteau valt att göra två fantastiska solbäddar. Däcksytorna på Oceanis 46.1. Här har Beneteau än en gång gjort ett fantastiskt designjobb där de har skapat väldigt breda däcksytor som gör det enkelt att röra sig. Men framför allt så har de slagit isär vanterna för masten så du enkelt kan ta dig fram till fördäck. Det här underlättar såklart när du är ute och seglar och kanske måste upp och jobba på däck med någonting. Men framför allt skulle jag säga att det underlättar om ni har varit och handlat eller kommer med väskor. Då är det bara att gå raka vägen från fördäck till aktern utan att någonting är i vägen. Riggmässigt så har vi standard, som jag var inne på tidigare, en aluminiumrullmast. Men ni kan även välja en vanlig mast med fullattestor eller en kolfibermast om ni verkligen vill få ut maximalt av skrovet. Bommen på den här båten sitter i en väldigt trevlig höjd. Så väljer ni en båt med fullattestor så är det väldigt enkelt att arbeta med seglet. Storsegelbågen, som har blivit lite ett signum för Beneteau de senaste 10 åren, den är faktiskt ett tillval på den här båten, så ni väljer själva om ni vill ha den eller ej. Väljer ni den, ja, då har man ju skotpunkten såklart ovanpå bågen, eller som här utan båge så får ni skotpunkten precis framför sprayoden. Tittar vi på fören så har vi ett integrerat peke för lättvindsegel, elektriskt ankarspel såklart med ankarbox. Och precis bakom det så har vi en gigantisk stuv för extra segel, paddleboards, kite, vad ni nu kan tänkas vilja ha mer för leksaker ut i skärgården. Interiören på Oceanis 46.1. Ja, det är här vi verkligen ser effekten av det jag pratade om i början på videon, att Beneteau har valt att bulla upp skrovet ovanför vattenlinjen, och det skapar ju den här fantastiska volymen vi får i salongen. Nedgångstrappan ner i salongen från sittbrunnen har en väldigt lätt lutning, vilket vi vant oss vid med Beneteau, vilket gör att det blir väldigt enkelt att röra sig upp och ner ur båten. Om vi kollar på den aktiva delen av salongen så finner vi på babordssidan ett L-format kök. Vi har väldigt gott om arbetsyta i köket med en liten köksö som givetvis också är fylld av förvaring. Vi har dubbla diskhåar, en gasolspis med 2 brännare plus ugn. Ytterligare arbetsyta i den främre delen av köket där vi även har en toppmatad frys och en frontmatad kyl.
Förvaringsmässigt finns det ingenting att klaga på i salongen. Vi har överskåp på båda sidorna av salongen och givetvis kan ni även stuva i sofforna. På styrbordssidan så har vi matsalsdelen. Vi har ett fast bord. Det här går även att få nedsänkbart om man vill ha en bedbar salong. Vi har en U-soffa runt om bordet plus en soffa i mittgången, vilket gör att ni enkelt kan sitta runt bordet när ni äter. Kollar vi på babordssidan så har vi ytterligare en soffa. Bakom den går det även att få en uppfällbar TV. Framför soffan så har vi en mindre navigationsplats, mer av en arbetsyta skulle jag väl kalla det. Den här soffan går enkelt att göra om för att få en lite mer behaglig lounge eller läshörna kanske jag skulle vilja kalla det. Som ni ser är det här också en fantastisk ljus salong. Och det kommer ju såklart av stora fönster i rufftaket plus skylights. Men vi har även helt fantastiska fönster i skrovsidorna på den här båten. Och givetvis släpper de in ljus. Men den största vinsten med dem skulle jag säga är att när du sitter som jag gör nu så ser du faktiskt ut och du kan uppleva havsmiljön även när du sitter nere i salongen. Och det skapar en helt underbar atmosfär. Akterytterna på Oceanis 46.1. Vi har två stycken identiska akterhytter på den här båten. Eftersom den är så bred och behåller bredden från midskepps hela vägen bak får vi väldigt breda bäddar i båda akterhytterna. Vilket gör att ni kan sova med huvudet bakåt och ni behöver alltså inte krypa upp i kojen och vända på er när ni ska gå och lägga er. I styrbordshytten där jag sitter nu, där har man en direkt access in till badrummet. Det är det enda som skiljer de två hytterna åt. Förvaringsmässigt så har vi dubbla garderober men vi har även förvaring in under sittbrunnen. Precis som salongen så är det här väldigt gott om naturligt ljus. Vi har fönster i rufftaket, vi har fönster ut mot sittbrunnen, men vi har även såklart ett skrovfönster. Gästbadrummet på Oceanis 46.1. Gott om volym. Vi har en toalett akteröver som jag sitter på just nu och föröver så har vi en duschkabin. Vilket är skönt att du separerar dusch och toalett så det inte blir blött i hela badrummet om någon skulle vilja duscha. Ägarkabinen på Oceanis 46.1. Det här är en stor ägarkabin för att vara en 46-fots båt. Hon är i princip lika stor som på sin stora syster Oceanis 51.1. Som ni ser så är även det här en väldigt ljus kabin tack vare att vi har två stora skylights i rufftaket. Men även här fina fönster i skrovsidan. Och att vakna här en morgon och dra bort mörkläggningsgardinen och bara stirra ut på havsmiljön, ja, det är en bättre morgon i alla fall i min bok. Bäddmässigt så har vi en stor dubbelbädd med gott om plats på bägge sidor av sängen så det blir enkelt att gå och lägga sig. Förvaringsmässigt, ja, där har jag ingenting att kommentera på heller egentligen. Vi har en stor låda under bädden. Vi har två garderober på var sida om mig. Men även överskåp på sidan av sängen. I ägarhytten så har Benetå valt att dela upp WC och dusch till två moduler. Och det är för att skapa mer volym men också öka användarvänligheten. I det hela taget en riktigt, riktigt bra ägarhytt. Så där, då har ni fått er en första titt på Benetå Oceanis 46.1. Jag hoppas ni har uppskattat den här videon och vill ni veta mer om båten, ja, besök då gärna yachtsale.se. Där finner ni fler bilder och även lite mer information. Men givetvis, tveka inte på att kontakta oss på info@yachtsale.se om ni vill ha ett prisförslag på båten och veta mer om leveranstider. Men för nu, stort tack för att ni har tittat. Hej hej!